Nu ska jag kolla med dig, Johan. Visst kan man väl säga att det är med verkligheten överensstämmande att det vid upprepade ockasioner manifesterar sig ett behov av kvalificerad vokabulär? Ja, sannoliken, ja. Vad säger du, Jonas? Ja. Ja, det är inte så lätt att hänga med alltid när det blir sådär att det blir mycket svåra ord. Vi ska faktiskt prata om det nu i knäset lite grann, det här med att använda svåra ord. Vi börjar med att titta på en liten film. Vad betyder mondän? Ja, kommer av mondvärd, en som är van. Man går i en jargong, någon slags marsch. Silo. En sak som är på landet. Där man... Som är en stor, lång, grå sak. Refusera. Ja, man kan refusera någonting. Nej, jag vet inte. Monegask. En som bor i Montenegro. Nej, förlåt, i Monaco. Ischia, så är det inte en sjukdom som har att göra med... Jag vet inte, det ska klia och sådär. Det är väl det. Obstruera. Inte en aning. Schism. Det finns olika schismer. Kan inte förklara det tyvärr. Obstruera. Att förhindra eller motsätta. Skateboard. Rullbräda. Refusera. Reducera kanske. Finns det här alltså med i svenska språket? Ja. Jag vet inte. Ja, det är inte så lätt med svåra ord alltid. Nej. Hur har ni det själva med ordförrådet? Jag tycker det hela det här ämnet kan du väl bara bolla över till Johan Renck här. Varför skulle jag göra det, Jonas? Säg. Ja, men han, det är ju hans grej. Han svänger så jämnt med svåra ord. Man står ju som en frågetecken oftast. Vad är det där för påhåll? Nej, ja, men det är väl så. Vad fasen vad mycket svåra ord han använder. Nej, då. Det kan ju inte vara allvarligt menat. Jo, men det är inget negativt. Jag vill bara säga att det är ditt gebit det här. Är det gebit, alltså? Det är ett svårt ord. Ja. Ja. Martina, vilket är ditt favorit svåra ord? Vad är favorit som man helst använder? Kan vi säga något som du gillar att använda? Som Jonas gillar att säga gebit. Du måste ju vara autistisk då. Autistisk? Ja, det är bra. Det är bra. Varför gillar du att använda autistisk? Nej, men jag har nog inget speciellt favoritord. Vadå? Så man skulle, då skulle, måste man ju nästan ha ett favoritämne som man alltid kan styra in det ordet. Ja, kanske. Det verkar ju lite krångligt. Jag har nog inget speciellt ord där. Nej. Johan, håller du med när Jonas säger att du är en sån som använder mycket svåra ord? Nej, verkligen inte. Måste... Hur kan du inte hålla med? Ja, men jag bara talar med ord som är normalt förekommande i svenska vokabulär. Ah, men kolla, där är det ju bara. Kunde du till exempel alla de här orden? Kunde du alla de här orden? Ja. Så men, då betyder det att du har ett bra ordförråd? Här, jag har fog för att jag har rätt bra ordförråd faktiskt. Aha. Det är för att jag är akademiker också. Liksom. Jag har ju gått i skolan och läst massa jobbiga och svåra ord i flera år. Du har gått socialhögskolan, va? Nej, men jag har ju gått handelshögskolan. Aha, handelshögskolan, okej. Okay. Det är det ena. Ja. Och det andra är att jag vet inte, att det finns nog andra skäl till att jag gillar svåra ord också på något sätt. Mm. Jag vet inte varför. Det är nästan mer än, inte riktigt skämt ska man inte säga, men det är en liten jargongpryl, sån där som man går. Eller, ja. Snarare än att det är någonting för att hålla på och köra liksom kymistil. Jag tror du var drillad så här, som barnsben eller något. Nej. Att använda svåra ord? Ja. För det är mycket min brorsa brukar köra lite så här bataljer kan man säga. För att han är också så där som svänger sig. Ni gillar att sitta och slänga er med svåra ord? Ja, just. Ja, fast mot varandra så här, lite tävlingsmässigt. Och, då kan, och vi har, delar ju rum kan man säga. Alltså inte hemma men där, på jobbet. Aha. Så att vi sitter där och skriker ord till varandra. Och då kan det hända att det sitter kvar lite grann i kroppen när man kommer att träffa Jonas sen. Liksom. Och det är inte alls min avsikt att på något vis... Det är inget negativt alls emot dig. Jag vill inte alls känna att du ska liksom tycka... Du, Jonas, tycker du att du inte använder svåra ord? Tycker du att du har ett litet ordförråd? Ja, jag använder inga svåra ord alls. Jag skulle tänka ut ett svårt ord när jag satt här nu. Och ja. Jag kommer på liksom acceptera och sånt. Ja. Generöst. Men kan du ändå tänka ut, kan du ändå känna att det är bra att man använder svåra ord? Kan du fatta varför man ska använda svåra ord? Ja, jag använder ganska svåra ord på jobbet så här. Som polis? Ja, daktyloskoperad. Vad betyder det? Det är alltså när man tar fingeravtryck och bilder på någon, då är man daktyloskoperad. Och det är ett fackord såklart, så man och det då måste man ju använda för att vara tydligt, så att inte förklara för varenda... Ja, men för det är väl en poäng med att använda svåra ord ändå. Mm. Martina, vad säger andra poängen med att använda svåra ord? Man är tydlig.
Det kan ju vara, man kan ju använda svåra ord på olika sätt. Dels kan man ju få ett mycket, mycket rikare och mer målande sätt om man vill beskriva något. Sen kan man ju använda det också för att få folk att inte begripa någonting. Som myndigheter och så här. Ja. Otroligt enerverande att läsa brev som man inte förstår vad det står. Enerverande tycker jag är ett svårt ord. Ja. Men för jag kan tycka att en poäng, men det måste ju du hålla med om Johan, att det är ganska skönt om man använder svåra ord, så då verkar man inte helt dum i huvudet. Det är väl, alltså, för mig är det så i alla fall. Men Jonas använder ju inga svåra ord förutom det där daktipilifiera. Och jag tycker inte han verkar dum i huvudet, så det där är ju inte... Du är snäll också. Jag förstår vad du menar med det där. Nej, men jag menar att det är väl en sak som talar för att man ska använda svåra ord. Att man verkar lite intelligent. Men det är ju tydlighetsgrejen som Martina kommer, det är ju hela grejen. För att när man kan använda ord som bara betyder en sak och ingenting annat, ja, då går det gärna upp lite grann på svårighetskurvan. Och ibland kan det vara nödvändigt. Precis som, istället för att säga daktifilopidera, eller vad Jonas säger, det är jobbigt om han ska behöva säga... Jag säger så här, när vi tar fingret, typ ta sådana här avtryck. Ja, och då får avtryck. Och sådana där. Och som vi brukar. Jonas, vad händer då? Om du träffar någon som Johan som använder lite krångligt språk då, som du inte fattar, vågar du säga från då? Ja, eller säga från. Jag frågar. Gör du det? För att, men känner du inte dum? Nej, då? Verkligen inte. För att man vinner så hemskt mycket på att fråga. Om jag inte frågar, vi tar det först, då kommer jag att bli ännu dummare om jag själv håller med och inte vet vad han pratar om. Då kan man åka på en riktig nit. Men om man frågar, ja, då höjer jag han lite. Liksom, han får stå där och vara duktig och förklara. Och jag lär mig någonting. Så jag kan till och med köra som ett trick så att jag kanske vet ungefär vad det betyder, men jag frågar ändå. För att det blir rätt bra liksom, stämning. Så att man har allt att vinna på att fråga direkt om man inte fattar, tycker jag. Jag håller verkligen med Jonas, men samtidigt, om man har allt för dåligt språk så kan man nästan tro att folk är korkade. Alltså folk som har för dåligt språk verkar korkade. Precis, om man har ett dåligt språk så låter man ju ointelligent. I alla fall om man har ett extremt dåligt språk, tycker jag. Fast jag känner en snubbe som har, inte komplex kan man säga, men nästan för att han är lite för skärpt och kunnig. Vilket gör att han pratar som om han vore lätt efterbliven eller någonting. Bara liksom för att tona ner. Det kan gå till överdrift. Han vill inte tona ner. Han vill inte verka för smart och för skärpt liksom, när han lajar med sina polare. Så han och så bara liksom, kör den stilen. Överdrivet nästan låter som han har afasi. Liksom. Det verkar jobbigt det också. Jag tror lite på att man måste utveckla sitt ordförråd. Fastän ni kan ta emot lite, till exempel, som du är inne på. Så att, alltså, jag tänkte ut att jag ska ge er varsitt svårt ord. Ja. Och sen så vill jag att ni övar på de här orden och gör dem till era. Och sen vill jag att ni använder dem i knässet. Det behöver inte vara till nästa gång, utan ni kan känna på dem. Det kan vara om tre program. Är det okej? Ja. Martina, du ska få ordet resentiment. Uh-huh. Du får ta reda på vad det betyder, så får du lära dig. Du måste komma från dig och säga resentment. Du får kolla upp det där sen. Johan, du får ordet abderit. Okej. Okay. Och Jonas, du får ordet pragmatisk. Ja, pragmatiskt. Okej. Okay. Så vill jag att ni använder dem i knässet sen. Känns det okej? Okay? Ja, visst. Ja, bra. Nu